Jag åt den här till frukost. Alla protein. Chokladpudding. Skitäcklig. Rekommenderar inte. Jag har 2 stycken till. Jag köpte dem för att de kostade 10 kronor. Så jag bara, oh, roliga att testa. Men ja, det var verkligen inte gott. Simma, du håller på att välta min tandborste. Nu välter du den. Tack. Jag har faktiskt börjat bli lite mer aktiv på min TikTok. Jag har liksom under hela tiden jag har haft min TikTok hatat min TikTok. Alltså så här, jag tycker om att titta på TikToks. Men jag tycker inte så jättemycket om att lägga upp saker på TikTok. För att det är... Alltså det är så himla toxic ställe. Och så fort man lägger upp någonting, det är så himla enkelt för folk att bara skriva tråkiga saker liksom. Och... om man har otur och ens material så här hamnar på fel sida av TikTok och når ut till väldigt konstiga människor så är det inte så jättekul. Så jag så här har mest hatat TikTok. Men nu så försöker jag, snälla Selma, klösa inte på soffan. Men nu så försöker jag så här, alltså innan har jag typ inte gjort några så här svar, videosvar. Utan om jag har fått en kommentar har jag bara inte svarat. Jag är så dålig på att svara på kommentarer, jag vet det. Men inget ont till er, men så är jag bara. Jag svarar inte på sms heller. Men jag har faktiskt börjat svara på kommentarer genom videosvar. Och bara så här spelar in och typ redigerar inte ens dem. Lite duktigare på TikTok nu. Och jag blev helt så här rädd också för typ, eller rädd. Men så här den första jag gjorde, den fick jättemånga visningar. Och jag bara, what the fuck, jag trodde inte någon skulle titta på det och... ja, därför såg jag också hemskt ut och sådär. Oj, nu fick du garn i huvudet, Siri. Skulle ha tagit garn här samtidigt som hon skulle klättra in här i skåpet. Men jag ska bara spela in lite svar nu innan jag börjar på bakningen. Garnet som jag använder. Prosit! Så det här som jag har spelat in nu ska jag bara ladda upp som svar vid kommentarerna. Nu är det dags, mina kära vänner. Nu ska vi börja baka och jag är så taggad på det här. Och jag vet en person som är ännu mer taggad på det här och det är Sebbe. För att jag, alltså jag tror jag har sagt i typ snart ett år. Alltså jag skulle baka biskvier. Och för er som inte vet så älskar Sebbe biskvier. Han tycker det är jättegott. Jag är inte ett jättefan. Men jag tycker det ser väldigt roligt ut att baka. Och när jag har testat biskvier som liksom är hembakta. Så har jag tyckt det är gott. Alltså kan jag säga att jag tycker inte om själva botten. Men jag tycker om smörkrämen. Så någon gång när vi har köpt biskvier så har jag ätit bara smörkrämen och sen har jag gett botten till Sebbe. Ja. Och jag har hittat ett recept som låter så jävla gott. Det här receptet kommer från Hannas bageri. Jag kommer länka det i beskrivningen ifall ni vill göra de här också. Och det här är kanelbullebiskvier. Hur gott låter inte det? Och de ser så himla fina ut. Och vi får se om jag liksom kan lyckas med det här eller om det går käpprätt åt helvete. Vi ska börja med att riva 200 gram mandelmassa. Jag vet inte riktigt om man ska riva på den stora eller lilla sidan, men jag antar den lilla så att det liksom inte blir så himla stora bitar. Då tar vi i mandelmassan i en liten skål här. Vi ska ha strösocker i det här. En halv deciliter. Sådär. Det här ska även smaksättas med lite kardemumma. Så en tesked. Oj. Oj. Fuck. Det där var väldigt mycket. För mycket. Det kommer smaka kardemumma i alla fall. Sen ska vi även ha i äggvitan. Så jag ska bara sortera ut
är gulan här. Men jag sparar gulan till senare, för det ska vi ha i, jag tror, smörkrämen. Det står som att man ska blanda ihop det här. Alltså jag känner rent spontant att det är inte bäst att bara använda en elvisp för att blanda ihop det här så att det blir jämnt och fint. För att man ska spritsa ut det sen till små bottnar. Och det känns som resultatet blir ju bäst om det blandas med en elvisp, eller? Jag ska flytta över smeten till en sprits, för att jag misstänker att det är lättast att spritsa ut och liksom få en bra form. Varför ska det alltid vara så svårt att få i det i spritsen? Vad är det, Siri? Jag ska bara kolla i receptet hur många det är till cirka 8 stycken. Så att jag vet ungefär hur stora jag ska göra dem. Jag skulle så här tagit en form och liksom ritat ut med blyerts så att jag hade kunnat följa liksom så att alla blev exakt lika stora. Det är lite svårt att göra det bara så här ögonmått. Så här blev de. Så sätter vi in dem mitt i ugnen i cirka 30 minuter. Under tiden som det är inne så ska jag bara så här fylla på lite. Och nu märkte jag också att när jag handlade, jag hade inte behövt köpa florsocker, för jag hade redan typ en helt full. Ja, den är nästan full. Så det var lite dumt för mig. Vaniljsockret är typ helt fullt. Så jag behöver fylla på boken igen. Jag har en sån här gammal tacosåsförpackning som jag häller i dig. Och jag köper alltid vaniljsocker och bakpulver i såna här påsar. När jag är på GKs så brukar jag bara så här ta typ många av varje. De är billiga där, och sen så kan man liksom bara så här, om man har antingen en gammal förpackning eller om man har någon bok så här, bara fylla på och så har man. Åh, det luktar så gott. Sådär. Aj! De här ska ju få svalna. Och jag har även satt så här smöret. Man skulle ha 100... Aj! Nu tog jag på plåten. Man skulle ha 150 gram smör. Så jag har tagit fram det för det ska vara rumsvarmt. Och sen satte jag även det här så att det liksom ska tina lite mer. Okej, vi gör så här istället, för jag vill ju att de här ska svalna relativt snabbt, så vi flyttar över dem till att stå där det inte är varmt, och så sätter jag bara smöret här för att det ska bli varmt. Jag tänker att vi fixar ihop smörkrämen. Jag är verkligen igång med mitt TikTok-game idag. Jag passade på att spela in ännu en TikTok. På ännu en fråga jag hade fått, typ allting jag spelat in är rörande min temperaturfilt. Är de någon ute på balkongen? Nej. Min växt har ramlat. Det var typ världens storm igår. Vi ska se smöret. Det har ändå tagit lite tid. Jag spelade in TikToken och sen så bara så fixade allting runt omkring det och la upp den. Det tar ändå lite tid. Smöret ser ändå ut och var rumsvarmt. Så jag tycker vi kör smörkrämen nu. Och det är typ det som är det goda. Vi ska se här vad som står. Smörkräm. Blanda ihop smöret och florsocker. Jag har även passat på att diska av skålen jag använder. Så häller vi smöret här. Vi ska ha 2,5 deciliter florsocker. 1,5. Jag har även rengjort elvispen. Så blandar vi ihop det här. Åh, gud! Alltså jag hade ju behövt ett förkläde. Kolla här, fint. Vad är nästa steg? Vänd ner äggulan. Jag ska bara blanda ihop det lite till. Plockar vi fram slickepotten igen eftersom det stod rör ner. Här har vi äggulan. Ska ha i verkligen allt. Det var en väldigt liten gula. Hopp, nu är klockan 1. Jag måste ta en screenshot på temperaturen. 20 grader. Så
har vi ner denna. Vi ska ta vaniljsockret. En matsked. Sen så har vi kanel. Vi ska ha en och en halv. Så ska det här blandas ihop till en jämn smet. Vi ska ta hit de här små bottnarna. Alltså de blev typ så lite brända på vissa ställen. Det är sån jävla krut i vår nya ugn. Så jag, ja, jag har inte lärt mig riktigt hur den fungerar än. Men jag tror det blir bra ändå. Så här blev i alla fall smeten. Jämn och fin. Jag har inte så här någon fin spatel som hade fungerat väldigt bra till det här. Att ta på smakkrämen. Så jag får använda en kniv. Men jag har i alla fall sett på videos att man så här ska lägga ut så här. Och sen liksom så här forma för själva biskviformen på det här sättet. Så typ göra en liten pyramid. Så här liksom. Och försöka göra det så slätt som möjligt. Så att det liksom ser fint ut sen när chokladen ska på. Typ så här. Och jag som har super-ADHD måste ju titta på någonting samtidigt som jag gör det här. Annars så vet jag inte vad som händer. Så det gör jag. Kolla här, små berg. De här ska in i kylskåpet. Här sätter vi in dem, sådär. Här är chokladet som jag köpt till själva doppningen. Så jag köpte Marabous mörka choklad. Man skulle ha 200 gram. Där är 181. Alltså jag vet inte, jag tror nog bara att jag typ smälter en och så får vi se hur långt det räcker. Och sen så skulle man ha 50 gram mjölkchoklad. Man ska ju så här ringla lite mjölkchoklad över så att det typ ser ut som en liten kanelbulle. Och sen ska man lägga på lite pärlsocker. Det hade jag plockat fram men jag såhär, alltså. Jag satt in i skåpet igen. Hur dum är inte jag? Jag har inte ens använt det än. Jag har inte så mycket. Men det räcker ju till det här. Jag har en liten tanke här på denna tumma väggen här. Att jag ska sätta upp hyllorna som vi hade i köket i förra lägenheten. De här, det är bara så här furo hyllor. Så jag tänkte att jag ska sätta dem liksom. Ja men typ en här och sen den andra ovanpå. Så att jag får bort lite mer saker från själva bänken liksom. Så att man kan utnyttja den mer. Sen så har jag även den här klädstången som jag tänkte att jag nog skulle sätta här liksom. För att här tänkte jag, man kan ju typ hänga muggar som har öron kan ju hänga. Och sen även typ så här. En sån hade ju typ kunnat hänga där. Jag tror nog det kan bli bra. Jag tror inte det är någonting direkt. Nej, det verkar fritt fram. Jag tror att det kan bli bra. Och så får vi lite mer förvaring här också. Nu har det ändå gått ganska lång tid så jag känner ändå att alltså de borde vara tillräckligt kalla för att vi ska kunna fixa med chokladen nu. Vi kör ett standard vattenbad här. Och så ska jag lägga ner den mörka chokladen. Så ska jag bara smälta det här. Man skulle även ha i matolja. Så jag tar rapsolja. Det är ju liksom bra neutral olja som inte smakar någonting. Nu är typ allt choklad smält. Så ska jag i 2 matskedar olja. Ska vi röra runt det här lite. Det känns ju typ som att det här skär sig lite. Eller? Jag har chokladen här. Jag har papper här att lägga dem på sen. Så att jag inte kladdar allt för mycket. Och så har vi biskvierna här. Så ska jag doppa dem i chokladen. Jag vet inte riktigt hur man gör det här bäst, helt ärligt. Jag får typ använda mina fingrar bara. Och typ dunka ner den bara.
Ja. Så. Man kan ju heller inte hålla den där i för länge, för då smälter ju liksom smöret. Det känns som det liksom redan händer. Och om chokladen typ blev lite tjockt så kunde man hälla i lite mer olja. Så jag tror jag får göra det för att den har tjocknat lite. Sådär. Åh jävlar. Åh nej, alltså det här blir inte fint. Vi ska smälta mjölkchokladen nu, så jag ska starta det här vattenbadet. Och jag kommer inte behöva särskilt mycket. Det blir väldigt mycket över av det andra chokladet. Nu ska jag bara ha till att göra så här små ringlor. Typ. Så behöver jag inte alls mycket choklad. Och jag ska försöka att spritsa ut det, så jag ska föra över det till den här plastpåsen sen och klippa upp ett pytte litet hål. Alltså kolla på dessa, det blir inte alls bra. Jag skulle rekommendera att sätta in dem i frysen innan ni doppar dem, för att bara så här ha dem i kylskåpet hjälpte inte särskilt mycket. Om jag hade gjort om det här så hade jag gjort på det sättet istället. Då ska vi se hur det här går. Herregud, det här kan gå så fel. Nu har jag ett jättelitet hål. Ska vi se om jag kan göra... Åh nej! Nej! Det blir inte bra. Det blir jättedåligt. Fan. Så ska jag ta persockret i alla fall. Okej, vi testar nästa så om den kan gå bättre kanske. Det är typ så här blastopp. Och sen när jag trycker så är plötsligt kommer det jättemycket. Okej. Nej! Alltså det här blir jättefult. Det här var inte min specialitet, men så. Jag får ta mycket persocker på så man inte ser det fula. Ringlorna blir ju helt så här vågiga och fula. Åh nej. Jag ska sätta in de här i kylskåpet så de står där en stund innan vi ska testa dem. Åh nej, jag slog av toppen. Fan också. Det var väldigt mycket svårare än vad jag trodde att det skulle vara. Men som sagt, om jag gör om det här så kommer jag lägga dem i frysen först. För då kommer ju chokladen så här typ stena snabbare istället för att typ smälta smöret och inte bli något tjockt lager runt om. Så det tar jag med mig till nästa gång jag ska göra biskvier. Dags att provsmaka. Hej och välkommen Sebastian, hur känns det att vara här? Tack, det känns dåligt. Jag hade kunnat sitta på vår level just nu, men du stör mig. Hur gammal var du första gången du åt en biskvi? Vet jag inte. 3, 4. Okay. Skulle du säga att det är en av dina favoritkakor? Bakelser? Ja, men det ser man nog kan säga. Du kan få den fina. Jag råkar slå av toppen. Oj. De blir jättefula. Nej, jag tycker de ser rätt fina. Men vi får testa och se om de är... De är väldigt riniga nu och... Ja, jag vet. Testa och se om de är goda. Mm. Det smakar kanelbulla. Mm. Den var bra. Var den god? Ja. Mm, då. Tycker inte du det? Så god som en biskvi kan bli. Biskvi är jättegod. Nej, men smaken var väldigt god. Mm. Jag gillar inte botten så mycket.
Nej. Men fyllningen var jättegod. Fattar inte om man inte kan gilla mandel. Jag skulle säga 10-10. Oj. Jag testar att göra andra smaker. Ja. Det är lika bra ju. Ja. Så bara, men kylen innan man serverar så här bara. Men jag har haft dem i kylen. Men choklad har inte stenat. Nej, men jag tror inte jag kommer göra det. Nej. Bara använda något annat choklad. Ja, för det går liksom inte att ta i den. Nej, jag vet. Men nu är det ju inte bakchoklad du har använt. Nej, men bakchoklad är så jävla äckligt. Ja. Jag vill inte ha det. Så det kan jag få ha med det jag vill göra. Mm. Jag vet inte om det är sent heller. Nej, jag ska googla mig till hur man... Ja, kan man lyckas med det. Det är fel. Det är väldigt kladdigt. Jag går liksom inte att ta tag i den. Du kan äta den med en sked. Ja, sked från Obi. Det blir lite mindre krämig. Nej. Det är krämen som är god. Det är typ bara kräm. Känner ni vilket lager det är? Jag tänkte gå ut på en liten bärjakt för att jag har sett att det är så himla många här runt omkring vårt område som har varit ute och plockat björnbär. Här växer hur mycket björnbär. Så jag får se om jag hittar någonting. För att jag har sett så många som har plockat. Så där kanske inte är så jättemycket kvar. Men förhoppningsvis, och så hoppas jag också att det inte börjar regna på mig. Alla buskar här plus hela vägen här är liksom björnbär. Så här är ju liksom verkligen så att det räcker och blar över. Alltså jag gick in här mitt i, ja, jag vet inte vad. Men alltså har jag hittat en ostronskivling. Jag vet inte riktigt. Nej, det är nog inte. Fan. Alltså jag kommer ångra mig så mycket av det här. Jag kommer vara så mycket stucken sen. Kolla så nice, jag kom precis hem och sen har tagit disken till mig. Så skönt. Vi behöver rengöra bären. Och jag har bytt tröja för tredje gången. Stor skål. Så ska jag hälla i alla bären. Alltså det blir för många. Oj, kolla här liksom. Och då, alltså så här, plockade jag ändå inte allt jag såg för jag orkar inte. Så tar vi på kallt vatten. Och så ska jag hälla i lite vinäger. För det här ska sänka pH:t på bären så att de inte möglar lika snabbt. Nu tänkte jag typ frysa in dem här tror jag. Men ändå. Så får de ligga här i typ 15 minuter. Under tiden så måste jag äta. Aj, jag har fått något i ögat. Klockan är 7 nu. Vi har inte ätit kvällsmaten. Så jag är fan skithungrig. Som tur så har jag färdig lasagne. De ska få lov att stå där i vasken och rinna av sig lite. Och sen ska jag frysa in dem. Jag tänkte jag ska baka blåbärs, eller inte blåbär, björnbärspaj. Typ på, hinner inte på tisdag. Ja, nästa vecka i alla fall. Som jag tänkte att vi ska ha till efterrätt på onsdag. Så jag kommer ju behöva frysa in dem. Eller? Jag vet inte riktigt. Men jag kommer inte behöva alla i alla fall. Nu ska jag klippa ut lite bokstäver. För
och fördriva tiden här lite. Min tanke är att jag ska använda det här till min junk journal. Typ så här, om jag vill göra någon titel eller någonting. Så kan jag använda de här bokstäverna. Så jag tänker att jag bara så här klipper ut några stycken. Så här liksom. Så kan jag bara liksom ha dem förvarade och sen kan jag bara ta klister och sen använda dem. Jag kan ju typ inte använda alla bokstäverna för det var väldigt svårt att klippa ut dem så att jag inte klipper på någon av de andra. Så ska jag liksom så här ta från olika rubriker så att jag får liksom med olika bakgrunder och så. Jag tänker att det kan vara lite kul att ha. Jag ska visa precis vad det är jag menar, men här är ganska mörkt nu så jag tänkte jag ska tända. Och jag har heller inte visat er alltså lampan när det är mörkt. Jag satte upp den lampan så ni ska få se. Här är liksom så här vanlig färg, men sen så kan man ju byta. Här har vi rött. Här har vi rött menar jag. Här har vi rosa. Det är typ min favorit. Lila. Blått. Så här vanligt ljus. Det är det jag tänker att jag ska ha. Jag ska bara... Oj, nej! Jag ska bara sänka den lite. Sådär. Det var så här jag menar. Jag bara så här klippt ut massa bokstäver, även lite siffror som jag hittar. Så har jag det liksom så här färdigt om jag skulle vilja göra något uppslag med det här. Jag tycker det är så fint om man typ ska göra en titel eller någonting och bara ta så här olika utklipp av olika bokstäver och liksom klistra ihop. Så jag tror att jag kommer hitta någon kul användning för det här. Jag ska lägga undan bären som jag ska använda. Jag får baka pajen på måndag. Så jag tänker att jag kan lägga dem här. Idag är det lördag. Så de borde ju klara sig. Kommer det räcka? Ja, men det tror jag. Sådär. I går och i förrgår så var Sebbe vaken i mer än 30 timmar i sträck för att det släpptes en ny WoW-grej. Så han satt upp och spelade. Och sen så gick han och la sig igår när jag gick och la mig och sov då i natt. Och sen resten av dagen idag har han också suttit vid datorn konstant. Så vi har inte umgåtts så mycket. Så Sebbe sa att han ville se en film med mig. Gud, jag tappar rösten. Nu ikväll. Så det ska vi ta och göra. Jag vill bara duscha innan. Och det ska bli så skönt att lägga sig i sängen. Så det är kvällens plan. Det var faktiskt allt för dagens vlogg. Jag hoppas ni har tyckt om det. Glöm inte att testa biskvireceptet. Ni får det så jättebra så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.